Mag. Hörgeraum Mag. Vänster om halt. Vändningar på stället. Höger om. Vänster om. Helt om. Helt om marsch. Sakta marsch. Och jag helt om halt. Hon sitter inte. Framåt marsch. Språng marsch. Vanlig marsch. Höger om halt. Stegförflyttningar. Två steg åt höger marsch. Det är vänster. Två steg åt höger marsch. Två steg bakåt marsch. Framåt marsch. Och gör vänster om halt. Och gör vänster om halt. Momentet som är sättande undergång. Framåt marsch. Kommendera. Tack, det räcker. Återgå. Momentet slut. Inkallning. Förare utan hund framåt marsch. I jämnhöjd med mig ställer du hunden. Tack, det räcker. Kalla in. Kalla in. Moment är slut. Moment som är sändande med ställande och läggande. Kommendera. Ljudan. Före mot rutan, framåt marsch. Vinkla vänster. Hon sitter upp. Vinkla vänster mot utgångspunkt. Kalla in. Och gör halt. Momentet slut. Föremål. Kasta föremål. Kommendera. Tag föremål. Momentet slut. Kommendera. Leta. Tag föremål. Ta igen! Lägg ner hunden. Förare utan hund framåt marsch. Sitt.
återgå. Sätt upp hunden. Momentet är slut.